Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom uppgifterna i Holmströms matte 2-böcker. Ekosystem grafisk lösning. Jag kan börja med den där första då. Det ska vara grafisk, så ni antingen ni använder er en räknare eller ni kan rita det själva. Det bästa ni kan göra när ni ritar är att ni letar efter K och M. Det blir enklare. Till exempel i A här nu då. Vi har K som är negativ 1. Och M som är 3. För det första. Och den andra har vi K som är 3. Och sen M som är negativ 1. Okej. Okay? Så om vi skulle rita den. Så skulle det se ut så här. M är ju 3. Så där är det punkten. Och K negativ 1 betyder att vi ska gå ner ett steg varje gång. Okej, så ett steg till höger och sen ett steg till annat neråt eller betyder det K-värde där. Och det andra är att vi har negativ 1 där. Sen ska vi ha ett steg till höger och sen 3 steg. Uppåt betyder det. Okay, så som ni ser här nu. Punkten B är vår lösning på den. Den här som vi skulle behöva. Vi har ju 1 och 2. Man brukar skriva så här. X är lika med 1. Och sen y är lika med 2. Man brukar skriva på det sättet. Okej? Okay? Ska prova b. Jag ska bara förbereda graf. Eller koordinatsystemet då. Så om jag kommer ihåg rätt så har vi x är lika med 1 där. Y är lika med 2. Det är vårt svar. Nästa. Här är en antenna då. Så har vi k är lika med 1. Och sen m är lika med negativ 2. Och den andra, så är k är lika med negativ 2. Det kliar sig i halsen. Sen m är lika med 4 då. Det är lite irriterad halsar jag. Okej, ska vi titta. Så för m är lika med negativ 2 så är vi där. Och sen ett steg höger och ett steg uppåt. Jag är klar med den. Den nästa. 4. Så är det ett steg höger och 2 steg neråt. Och vi ser att den punkten är deras. Där de skär varandra där. Så det är vår lösning. Så vi skulle skriva där. Den här punkten är 2 och 0. Så har vi, lösningen är ju x är lika med 2 och y är lika med 0. Mm.